Då är det 21 november. Klockan 13.37. Och vi är i Stockholm! El Stockholm! Det är Winter Jam. Vi ska raila lite. Det ska bli kul. Tim är inne och testar pjäxor i alpingaraget. Kläppen Circus. Blogg.se. Så vi kör lite litet intro här inför vintersäsongen. Det blir kul. Tight, sweet som vi säger. Chill, nu kommer det ett gäng chill, sweet kids som vi ska filma. Här är det här är alltså 2010 års edition kan man säga av City Kids. Men det, jag älskar dem, det är mina förebilder. En dag kommer jag bli som dem. Det tror jag. Vad ska du ha? Mat. Vad ska du ha för slags mat, Henrik? Ska du bli ikväll? Ska du bli full ikväll? Här ser vi fina stickor. 6,5, fin, 7,5 kostar. Är det lags? Lags, ja. Det är lags här då. Vad åker du då? Jag åker ju enlag åker jag. Enlag, tack ja. Jag tror att jag linjer efter det här. Jag får söka henne till. Äntligen kommer till Stockholm, man. Ja, äntligen har hittat det. Nu kan jag äntligen leva ut mig. Vart bor svärmor och svärfar då? Vart är du från? Vart är ditt ursprung? Vart är du från, Tim? Vart är ditt ursprung? Kungsholmen. Nej, det är så. Kreutzland. Det finns inget som heter Kreutz. Uttala det. Visst om de får uttala. Kreutz. Nej, en gång till. Kreutz. Kreutz. Ja, det är bra. Det är bra. Nej, vart är det? Östermalm är det bra. Östermalm. Pengarna flödar, pengarna har aldrig varit en trång sektor. Det är bara för Tim det har varit det. Ja, Tim har ju lite problem. Man ska ju bara testa nu grejerna här. Han ska testa pjäxor, men det är bara jag som har. Han kommer aldrig bli någon för något. Nej, men alltså, han är ihop med en dansare liksom. Hade du gått på Sundsta och lärt dig dansa så kan jag inte ha blivit något. Det har du inte gjort nu. Nej, det har du gjort det. Det kunde du ha blivit. Men... Ja, det kunde ha blivit något. Det är stort på Broadway, även Broadway? Är det så? Är det så? Vad tycker du då som plankåkare om såna här äckliga ungar? Nej, jag försöker vara som dem, det är med mina förebilder. Det kommer ju ett gäng här, de ser upp till verkligen så kommer det. Det har blivit så i kulturen alltså, att du måste anpassa dig till... Jo, nej, men jag måste anpassa mig till de yngre, det är ju så. Det är de som är inne, de vet vad som är inne, vad som är hittat på mig på... Vad som är 2010. Så har vi ju... Tjena grabbar! Är det bra? Yes. Ja, det är fina, de är fina killar där. Det är riktigt... Det är rekorderligt folk här, om man säger så. Trevliga. Ja, du ser, det är en väldigt härlig stämning. Det är inga arrogant eller något sånt där, utan det är trevliga, sympatiska människor allihop här. Henrik, vad tycker du om dessa? Nej, störtsköna grabbar. Jag känner mig verkligen som att jag hittar hem Stockholm, det är mitt hjärta. Det känner jag också. Vi ser här. Väldigt högt hus, det kallas höghus. Vi har här ett väldigt fin arkitektur. Det är som en oval halvmåne. Tänk trevligt. Vackert. Ser solen blänkte det gnistrande fantastiskt. Det är nollgradigt kan man säga. Vart är Trölle? Ja. Trölle? Årjängströll. Bara för att jag är gibber. Jag är ju coolast. Jag har stor jacka. Och jag åker skidor, jag åker lagg. Åker lagg så här. Kör laidback-stilen. Man landar, stompar. Äsch! Vad har du? Så här, nu ska jag visa hur skikigt så är på hjälmen. Ska man ha? Yeah. Nu ska jag visa dig hur det ser ut i de svenska fjällen. Så här är modet. Du har en mössa eller pannband under hjälmen. Stavar. Åker hit mot kicken lite laid back så här. Släpa i backen. Upp. Hopp, hopp, hopp. Och. Offerbanger. Vidare. Gitar upp.
Vad gör du sen då? Afterbängar du? Du ska åka på sned, höften måste vara sned samtidigt som du åker bakåt. Stavarna hänger efter. Du ska slunka fram på skidorna kan man säga. Känner du någon som är så här bra på det eller? Vi har lirare där bakom. Tror inte du kommer vara något för du kommer vara sämst? Nej jag vet, jag kommer vara äldst. Vi kommer vara Vi kommer vara där. Vi höfter enbart när vi är klart. Alltså vi railer ingenting. Vadå? Det roliga är att vi kommer vara sämst där, det är det som är roligt. Ja. Du kommer att vara, va? Ja, jag kommer vara sämst. Men jag kan skylla på min ålder, det kan inte finna. Yes, på väg mot mynt igen. Jag blir nervös, jag har inte mynt igen. I don't like being celebrity. Kommer inte på. Vi kan inte gå från att det är det. Kommer aldrig bli nästa år. Ja, men jag ska börja dansa istället då blir det. Ja. Vi är på stadion. Klockrent är det. Jag antar att alla som står i publiken antingen åker skidor eller snowboard eller tycker att det här är jättekul. Och är det inget av det så kanske det kan öppna lite nya dörrar. Dricka lite bira. Dricka lite bär, äta lite taco och så lite gött. Kanske man tycker det är jättehäftigt eller cool. Så ansluter vi med resten av folket där. I alla fall står det på för mig. Jag står på det som hoppade och tyckte det var världens coolaste. Det vill jag också börja hoppa. Här kommer han, Niklas Asplund. Vart är den tredje musketören? Den tredje musketören, vart är han, Wale? Han är den härliga utanför Vällberöd. Nu säger han den.